Våldsvågen fortsätter. Flera av våldsdåden misstänks ha kopplingar till en intern konflikt inom det kriminella Foxtrot-nätverket. På bara 10 dagar har det varit 12 skjutningar och 7 mord. Sverige hade 60 dödsskjutningar i fjol och så här långt 39 i år. Det här kan jämföras med Danmark och Norge som 2022 hade 4 dödsskjutningar och Finland hade 2. Våldsvågen för också med sig enorma kostnader för samhället. En skjutning med en allvarligt och en lindrigt skadad kostar 75 miljoner kronor enligt beräkningar av nationalekonomen Ingvar Nilsson, rapporterade Eko tidigare i år. Beräkningarna bygger på kostnaderna för bland annat vård, polis, rättsväsende, vittnesstöd och kriminalvård. Men det kan vara ännu mer än 75 miljoner kronor. Ja, det skulle jag tro. Oro för de som bor i området. Det är en kostnad, även om den är svår att liksom sätta en prislapp på. Och den här oron kan ju materialiseras i form av att sjukvårdskonsumtionen går upp. Man kanske får ångest, man börjar använda ångestdämpande sömnmedel eller den typen av mediciner.